Vi står nu i ett rum i riksdagen som heter Kvinnorummet. Det kom till därför att man upptäckte att all konst i det här huset på alla tavlor så var det bara farbröder, gubbar som vi brukar säga. Och det behövde lyftas fram fler kvinnor. Så därför fick vi ett kvinnorum. För det är ju så att idag har vi ett av världens mest jämställda parlament. Lika många kvinnor som män. Och i Moderaterna så var vi till och med ett tag fler kvinnor än män. Det här är viktiga frågor, att vi tänker på jämställdhet ur många perspektiv. Men att få makt, det är väldigt viktigt. Och där måste alla få ha samma möjligheter. Det finns en väldigt intressant spegel i det här rummet. Så när man guidar klasser så brukar jag säga till någon av flickorna eller tjejerna i gruppen att titta i den spegeln. Och så gör de det och så läser de vad som står under. Och så börjar de skratta. För det står Sveriges första kvinnliga statsminister. Kan det vara du? För så ska det vara. Alla ska få möjligheten. Och vi i Sverige väntar fortfarande på att få Sveriges första kvinnliga statsminister.